Hej! Här står jag framför en vägg av sallad. Varför gör jag det? Jo, därför att vi är på Ljusgårda. Det här är Sveriges utan tvekan coolaste salladsodling. Och till min hjälp idag så har jag... Erik heter jag. Jag är en modern bonde på Ljusgårda och också en av grundarna. Och vi är ju en vertikal inomhusodlare som odlar sallad på höjden hela året. Men du, om man då ska odla så här fantastiska salladsväggar, ja. Var börjar man någonstans? Vi odlar ju hydroponiskt, det vill säga att vi odlar i vatten och det är också där allt börjar. I vattnet? Ja. Okej, men du, då går vi ditåt. Vilket håll? Snyggare. Okej. Ja, men du, tjena, välkommen till vattenbehållarna. Exakt. Små. Ja, det är bara 280 kubik vatten här. Vilket låter mycket, men det är väldigt lite för den typen av volym och produkter vi jobbar med. Ja, men alltså, jag tänkte någonstans säga det. Ja. Lite poängen med en sån här anläggning, ja, det är att det vatten som plantan inte suger upp och bildar liksom fukten i plantan, ja, det går tillbaka in i systemet. Precis, så starten för vårt vattenrum eller hanteringen är egentligen slutet på våra odlingscyklar. Så här kommer ju bevattningsvatten tillbaka för att vi cirkulerar om det och liksom använder samma vatten igen. För det är ju det viktigaste för oss. Man säger att branschen, när man jobbar hydroponiskt, använder typ 90-99% mindre vattenförbrukning. Ja. Men det enda vattnet vi blir av med i vår process är det som går ut genom plantan. Ja. Det är till och med så att i plantans fotosyntes, då andas den, suger upp vatten i rötterna och sen ut genom bladen i vattenånga. Och den här vattenångan samlar vi tillbaka med möjlighet att skicka tillbaka in i systemet i våra avfuktningsmaskiner. Då. Så till och med det tar vi hand om, så jag skulle ju nästan våga säga att vi ligger till och med lite bättre än 99%. Ja, alltså. Men nu, en grej som jag kan säga känslomässigt, ja, ni odlar ju inte jord. Nej. För man vill inte riskera den kontaminering som jord kan innebära. Det vet vi. Ja. Vi minns när vi har pratat till exempel chiliodling och att, ja, du ska hetta upp jorden för att bli av med eventuella parasiter, ja, och bakterier och sånt, ja, som är dåliga. Precis. Men för mig så är det också lite så här, man måste ju odla jord för att få smaker och så här. Ja. Eller det känns så känslomässigt, ja, liksom. Ja. Men jag menar, du måste ju ha något sätt då, för plantan är ju fortfarande näring. Ja. Och det vi gör egentligen, så allting en planta får till sig liksom på friland, det har vi också möjlighet att göra här, men vi nollställer allting. Och sen tillser vi bara det som vi vill att plantan ska. Så, ja, i jord till exempel så finns det ju bakterier som är jättebra för plantan. Ja. Det finns också bakterier som är mindre bra, för att man behöver bespruta och sådär. Och där tillsätter vi bland annat. Det första vi gör här då är att rensa vattnet och göra rent det. Så det kommer tillbaka här, så går det igenom sandfilter, det går igenom UV för att ta bort och liksom döda alla mikrobiella organismer i vattnet då, som skulle kunna kontaminera det. Och sen tillsätter vi det vi vill med våra olika maskiner här. Ja, för att plantan får samma sak. Men för du har ju en uppsjö med grejer här. Mm. Det här, precis, till exempel, det här är ju UV-rören. Exakt. Ja. Ja. Och sen så, men här har du någonting. Ja. Så när vi har gjort rent vattnet igen, vi har kommit tillbaka till vattenrummet, vi har lagrat det, vi har rengjort det. Då vill vi börja tillsätta allt som plantan behöver. Och det är ganska många olika saker. Men det här till exempel är en nanobubbelgenerator. Skämtar du? Ja. Det är som en SodaStream. Det är som en lite dyrare och lite bättre SodaStream. Så i en kolsyre så får plats 2500 små nanobubblor. I en sån liten bubbla som vi har i champagne eller i SodaStreamen. Okej. Okay. Och det gör ju att syresättningen håller hela vägen härifrån genom rören hela vägen ut i bevattningen och till plantan. Och det är också en jätteviktig parameter för att få bra rothälsa. Ja, men alltså jag orkar inte. Det här är ju så himla coolt. Och här då? Ja, men precis. Och det här är ju... Nutrient. Det är här det händer, om man säger så. Det här är våra gödselblandare på svenska eller Nutrient. Så att då har vi nollställt vattnet. Ja. Vi cirkulerar ju allting, det vill säga att vi även återvinner vår näring. Ja. Så man mäter näringen i något som kallas för EC, som är elektrokonduktivitet. Så hur mycket salter och mineraler du har i vattnet. Så när det kommer tillbaka här ifrån odlingsrummen så kanske det ligger på 1,4 och vi vill ha 2,2. Så då märker sensorerna i de här maskinerna av att här behöver jag tillsätta de här liksom extra för att komma upp till 2,2. Och då gör den där genom att mikrodosera våra olika näringslösningar. Då. Och sen gör vi dessutom en liten pH-justering. Så när man jobbar med hydroponisk odling så, ja, har ju liksom plantan inte samma förutsättningar som har i jord att ta upp näring. Nej. Så de här makronäringarna, de gillar högre pH, ja, och mikronäringarna gillar lägre pH. Såklart. Och därför skjuter vi, förflyttar vi pH för att tillgodose plantan så att alla näringsgrenar plantan behöver är tillgängliga för plantan. Du ger liksom. Exakt. Ja. Olika cyklar. Alltså. Ja, så det gör vi med de här maskinerna. Det här är ju så coolt. Som en avancerad SodaStreamer ungefär. Lite avancerad.
här har vi ju... Vad är det här för sallad? Det här är bara en krispsallad och det är ju här allting börjar så som vi känner igen det. Det vill säga man sätter en frö och sen placerar man det i jorden. Men du, spontant tanke nu? Ja. Så här stora är inte salladsfrön? Nej, precis. Det här är pelleterade frön. Så de är liksom i en liten kula. Ja. Så vi kan hantera dem med alla automation och hålla kvaliteten och så vidare. Ah, så maskinerna ska kunna hantera dem? Exakt, precis. Så vi slipper ta ett frö för hand och sätta ner varje håla. Men så har du ett sånt här tråg. Mm. Och i det här, så det här är ju inte jord då, utan det är... Precis, det är kokosfiber, så det är restprodukt från andra industrier då. Okay. Som är med odla i. Vilket är ett organiskt material, vilket plantan vill ha för att växa. Men det är också steriliserat så att det är rent när det kommer. Så det vi gör i första steget här är att... Vi pratar ju om dåliga och goda bakterier i vattenrummet och här vill vi tillsätta bra bakterier. Så vi doppar över de här först i något som kallas för mykorrhiza och trichoderma. Som är liksom aktiva bakteriekulturer som lever i symbios med rötterna, men som är goda. Ja. Någonting som vi vill ha som skyddar plantans rötter. Då. Och sen kör vi igenom den här genom hela vår process här där vi frösätter. Sätter ett frö i varje hål, vi gör rent och så vidare. Kommer de här färdiga så här? Eller? Ja, det gör de. Det här är lite mindre. Det sitter 84 stycken sådana här små pluggar, som vi kallar det. Coolt. Och så går de igenom här och sen så kommer de ut där borta. Och precis. Då ligger ett frö i jorden, det har fukt, ja. Det har bakterier. Nu är det dags att börja växa då. Ja, precis. Och det gör det ju under jord först. Så vi ska in i det som kallas för germinationskammare. Som är ett rum som vi har skapat för att härma och efterlikna hur det känns för en frö att vara under jord. Ja, du, här var det skönt. Precis. Så här känner du lite att det är ungefär som i en bastu, va? Ja, visst. Det här är ett väldigt viktigt rum. Det är ett ganska enkelt rum, men också extremt viktigt för plantorna. För det som händer där inne är att vi får, jag kan säga att fröna kläcks väldigt uniformt. Då. Så hade vi placerat ut det här nu så hade alla frön liksom öppnat sig. Men de har gjort det med lite olika tider. Just det. Vilket gör att du får liksom en planta som inte är uniform. Vilket gör att vissa plantor kommer dominera andra. Och så får du plantor som inte liksom håller måttet helt enkelt. För det var en sak jag reagerade på med den här väggen vi stod vid introt. Ja. Att alla har ju växt exakt lika mycket. Ja. Så alla är ju klara samma dag, samma tid. Ja. Och det börjar ju här redan. Ja. Att få det liksom fint och uniformt från början. Så en väldigt så här fokuserad groning. Ja. Så heter det så sent. Okej, och hur länge står de här så? Ett dygn? Ja, 36 timmar. Så det är ganska exakt. Det är nästan att vi tar ut den på timmen för att få liksom hela den här fasen rätt. Då. Och då är fröna liksom aktiverade och redo att börja växa in i barnkammaren. Men det här tycker jag är lite kul också. För ni måste ju ha testat det här. Ni måste ha testat det. Okej, nu kör vi med den här luftfuktigheten, den här temperaturen i 36 timmar. Ja. Okej, då får vi det här resultatet. Ja. Gör vi om det, testar vi den här. Och så om och om igen. Ja, det är det vi har gjort. Learning by doing. Testa oss fram hela tiden, förbättra delar. I början gjorde vi inte det här. Och då fick vi ju inte. Då var ju plantorna olika stora och vissa blev starkare än andra. Och så det är svårt att jobba på estimat och det är svårt att veta hur mycket vi har att sälja och så vidare. Så att det är liksom här förutsättningarna sätts. Ja, du vill ju inte ha något svinn. Om den här plantan inte gror, då kommer den ändå åka med en bra bit i processen och ta upp plats för någonting som skulle kunna ha gett någonting. Ja, den kommer sorteras redan vid planteringen. Men att de är lika stora, har lika många bladpar, är i samma tillväxtgrad, det gör att vi får ut ett väldigt säkert resultat om man säger så. Och estimat hela vägen igenom. Gud vad roligt. Mm. Okej, och så med härifrån då? Precis. Ut där eller? Ut i barnkammaren. Okej, vi går dit och kollar. Nu blir lite roligt ljus också. Det här är ju våran propagering, eller alltså barnkammare kan man kalla det. Där vi odlar upp våra plantor i ganska hög densitet, så de sitter nära varandra. Det som är stora och starka nog att planteras ut i vårt huvudsystem. Men alltså det är hur mycket som helst, men raderna är ju ta med tusan helt oändliga. Hur gamla är de här plantorna? Så visa på att de här plantorna som vi ser här kanske är 4-5 dagar gamla. Va? Och de sitter här inne i 14 dagar, alltså 2 veckor ungefär. 14-16, lite beroende på vilken sort det är. Innan de har blivit starkare. Jag tänker att vi ska smyga in i en rad där, så kan vi kolla på plantorna. Ja, på visst. Vi går bort där borta. Ja. Alltså, man slås ju av hur perfekta alla är. Ja. Och det är ju det som är, när vi pratade om med germinationskammaren innan. Ja. Att få alla plantor att vara i exakt samma stadie är superviktigt. Så det man gör är att räkna bladpar. Så tittar man på de här plantorna här till exempel. Ja. Så har man det första som kommer upp i plantan, oavsett vilken typ av planta det är. Är det så kallat för hjärtbladen. Ja just det. De första två bladen som kommer upp här. Och sen efter det så kommer första bladparet med så kallade karaktärsblad upp. Ja. Och genom att mäta och se hur de befinner sig från förhållande till varandra så kan man se hur väl uniform anläggningen är då. Sådär ja.
Du är för nyfiken frågan bara. Är du liksom, har du någon sån här trädgårdsmästerutbildning i grunden eller? Nej, det har jag inte. Jag är YouTube, Google, böcker, lyssna på andra som kan, utbildad, så är det. Ja. Det är många, det är så här, när vi har byggt den här fabriken, det var ju inte så att vi kunde gå och hitta någon som har haft en salladsodlingsfabrik i 10 år. Nej. Och kolla på hur de har gjort, utan nej, mycket har vi fått lära oss själva. Shit. Och utvecklat på vägen då. Ja, visst. Men det... en kort men intensiv inlärningskurva, nej, så kan man väl säga. Hur länge har ni haft den här igång? Inte ett år än. Så att vi, vecka 17 så är det exakt ett år sedan vi startade igång den här fabriken. Sen har vi haft en mindre anläggning som vi drev tidigare då. Så att 4-4,5 år ungefär har vi varit verksamma. Sådär. Men du, nu är det så här. Nu är jättemycket lampor. Ja. Ja, det är ju LED-lampor va? Ja. Ja. Är det några speciella frekvenser och så här, eller är det liksom... Precis, det här är ju en av de spännande sakerna med att göra det vi gör, att odla inomhus. För vi tar ju bort solen, vi tar bort jorden, vi tar bort liksom regnet. Och sen väljer vi vad vi vill jobba med här inne för att göra det som en optimal tillväxt i plantan. Så i våra lampor, det vill säga det som ska vara solen här inne, så har vi möjligheten att styra spektrumen, det vill säga våglängderna på ljuset. Och solen är ett fullspektrum, vi upplever det som liksom vitt dagsljus, men det är faktiskt olika typer av våglängder, olika färger. Därför kan man ofta se i liksom inomhusodlingar eller odlingar med extra lampor, om man säger så, ofta ett lila ljus. Och det är för att de här frekvenserna påverkar plantan på olika sätt. Så vi vill ju bara ge det plantan behöver för att det ska vara så energieffektivt som möjligt. Då. Och det vi gör är att vi använder 4 olika spektrum. Så vi använder korta, snabba våglängder som kallas för blått ljus. Sen har vi det som kallas för vitt eller grönt ljus som är det som vi upplever som dagsljus. Sen har vi rött ljus och sen finns det en frekvens som heter far red som är riktigt långa våglängder. Då. Och för att liksom få ett grepp om vad vi kan göra med det här så är det lite beroende på hur vi använder de här spektrumen så kan vi få olika skillnader i plantorna. Då. Vi kan ändra morfologi, det vill säga hur plantan ser ut. Vi kan även ändra smak, vi kan ändra färg, vi kan ändra höjd och så vidare. Men vätska då? Måste ju, jag tänkte ju att det skulle vara typ så att det kom någon dimma här uppe. Mm. Nej, men det här så kallade ebb- och flodbord. Vilket är en beprövad teknik som man alltså har. Alltså de här? Ja, men precis. Ja. Så att på andra sidan här så har vi de här bevattningsrören som fyller upp de här borden med vatten. Det vill säga ebb och flod. Ja. Det kommer vatten och sen försvinner vatten. Ja. Så kommer vatten och sen försvinner vattnet. Men hur försvinner vattnet då? Det går ut genom en liten ventil på andra sidan. Ja. Eftersom vi har cirkulerat system så går det ner i dräneringen, ner i backen här. Ja, och tillbaka in i vattenrummet där vi började. Och så skickas det här runt hela tiden då. Så just kontrollerar vi allt det. Och hur länge är de här inne nu då? 14 till 16 dagar ungefär, lite okay, beroende på vilken typ av plantor det är. Men som är starka och stora nog att planteras ute i huvudodlingen. Ja, ja, i de här rören. Precis. På väggen. Exakt. Är det dit vi ska härnäst? Det är nästa steg. Då går vi dit. Ja. Vad har vi här? Men nu står vi framför våran åker. Det vill säga, det är här vi planterar. Så när plantorna är starka nog, stora nog att planteras ut, tar vi ut dem från vår propagering eller vår barnkammare och sen skruvar vi in dem här i de här hålen och här växer de hela vägen till skörd. Ja, ja. Men du, det görs för hand? Precis, ja. Exakt. Ja. Det är väldigt viktigt när vi liksom gör den här omplanteringen att man tar hand om plantorna ordentligt, inte skadar rotsystem, inte bryter blad och så vidare. Så att det är en delikat uppgift som vi gör. Men på den här så har du plantat på framsidan och ja, på baksidan. Precis. Och vadå, det är typ 12 plantor på en sån här, ja, per sida. Per sida. 24 på ett rör. Ja. Hur många rör, sån här rör har du? Jag tror vi har 8600 rör ungefär. Ja. I hela fabriken. Men det här, vänta, det här tycker jag är lite coolt va? För att sen, hur länge sitter de på de här in i nästa rum? Men precis, här sitter de i 21 dagar, så 3 veckor från plantering, ja, till första skörd. Ja. Men sen har vi en skörd till. Så efter 21 dagar så skördar vi dem. Vi tar hand om dem, gör rent lite, liksom ser till att de har det bra. Sen skickar vi in dem i rummen en gång till. Och efter 2 veckor bara så har de vuxit ut fullt igen. Så har den andra skörd? Precis, på samma fröer, på samma plantor. Fy fara, vad häftigt. Effektivt. Ja, det är så sjukt häftigt. Det är så kort tid vi pratar om alltså, för att få en skörd. Det brukar ju vara, kollar man på friland så brukar man prata kanske 55-65 dagar innan du har en skörd. Ja. Så att vi får ju ut per plats nästan 21 skördar per år. Jesus Christ. Men du, då tänker jag så här, okej, nu är de här fyllda med plantor, ja, de är redo, då ska de in, vart tar de vägen här nästa? Precis, så härifrån planteringen så åker de in till sin, liksom, där de ska bo, sitt rum. Ja. Vi har 15 rum i hela vår fabrik. Jesus, 15 stycken? Ja. Men nu, då, hur stor är de? Ja, du...
Får vi se snart. Okej, vi går dit. Ja, bra. Rimligt svaret ändå. Rimligt svaret. Så. Välkommen till zon 2 då. Sådär ja. Här inne det händer. Men alltså det här, det är som att kliva in på en rymdstation. Det är så här man ser framför sig att liksom maten ska odlas när vi reser till Mars. Ja. Och det är väl antagligen så här maten kommer odlas när vi reser till Mars. Ja, bra svar. Det är troligast. Så här ser vi faktiskt ett rum första som är planterat nu på morgonen. När du säger rum, vad menar du då? Men precis, vi är inne i en zon här nu. Ja. Och i den här zonen har vi 5 rum. Så det här är rum 7, där vi liksom har separerat med skiljeväggar. Så att vi kan ha olika dagar, olika nätter. Och vi har till exempel ett annat ljus för små plantor än vad för stora och så vidare. Så att vi vill ge plantorna så goda förutsättningar som möjligt. Och då behöver vi dela upp dem lite så de får det de vill ha. Ja. Varje specifik planta då. Och det här nu när de bevattnas, då kommer vattnet uppifrån, gissar jag, för ditt rör. Precis, ja. Och så droppar det ner här nere. Ja, det är precis det som händer. Så vi var ju i vattenrummet i början. Och då droppar vattnet här uppe i så kallade drippers. Rinner ner genom tornet. Och ser till att varje planta får vatten, det vill säga får näring och får allt den behöver för att växa. Då. Och sen rinner det vatten som inte plockas upp av plantorna ut i dräneringen här. Och sen går det tillbaka ut pumpgroparna och så börjar de processen. Det är så fint! Och de här är ganska nyplanterade då? Ja, men precis. Vi var ju ute i planteringen. Så här ser det ut direkt efter plantera, för de är planterade i morse. Ja. Så här har vi liksom plantor som har gått igenom germinationskammaren, de har varit i babyrummet eller propageringen då. Och här nu så kommer de sitta och växa här i 3 veckor, 21 dagar, innan första skörd. Jag tror att det går, man brukar säga att saker och ting blir förändrade på film, ja. Men jag kan inte fatta hur stort det är. Alltså jag ser ju knappt slutet på den här väggen för jordens krökning, ja, lite överdrivet. Ja. Men ändå, det är galet. Ja. Det är 14 000 plantor i varje sån här vägg. Liksom. Ja, precis. Och det här är ju också en dags produktion för oss. Så att ja. Det här är precis. Varje sån här är en dag? Ja. Varje sån här rum då. Det här då? Hur länge har du suttit här? De här är 12 dagar gamla. Så här har de då suttit så planterade som är där och fått växa i 12 dagar. Och sen då ser du till exempel med ögat nu bara liksom skillnader på ljus till exempel. På vilken färg det är och att det är mycket starkare här. Och det är precis så här vi vill hantera det. Ja, för jag står och kisar lite. Ja. För ljus är starkare. Exakt, exakt. Alltså, och det är dessutom då anpassat spektrumfördelat på det sättet som vi vill att plantan ska bete sig under det här tillväxtstadiet. Vi har inte filmat på så många olika ställen så jag tänkte att det här är så sjukt häftigt. Ja. Det här är det coolaste stället jag någonsin har varit på. Det här är så nära liksom en riktig rymdstation som jag någonsin kommer att komma. Ja, men jag har gåshud själv när jag går in i rummen fortfarande. Ja. Och då har vi ändå hållit på här ett år. Så att, jag fattar, jag förstår precis. Ja. Men det här känns ju som att de här är tidigare skördade. Precis. Och så börjar det växa ut igen. Exakt. Så att det här är ett rum som är skördat igår antagligen och som nu liksom kommer få växa till sig i 2 veckor. Så andra gången så går det snabbare för då har ju plantan liksom ett etablerat rotsystem. Den är starkare och har vuxit längre. Så att första cykeltiden är 21 dagar i 3 veckor och andra gången så växer den ut och får ungefär lika mycket volym på bara 14 dagar. Då. En fråga som kommer att komma. Ja. Man kan inte ta en tredje skörd? Det kan man och vi har tagit upp till 5 skördar tidigare. Men det som händer med plantan varje gång du skär den är den uppfattar ju att fan, nu är det något som stressar mig här. Mm. Vilket gör att plantan genererar till exempel flavonider som är liksom smakämnena i plantan. Och smak blir starkare och starkare efter varje skörd som är försvarsmekanism. Också morfologin som jag pratade om, hur den ser ut. Den blir annorlunda i textur och så vidare. Mm. Så att vi liksom inte tappar kvalitet, men plantan ändrar sig. Och det är inte det konsumenterna vill ha, för det här är krispsallad. Exakt, det är krispsallad. Men om man pratar rucola till exempel, och är man italienare och pratar rucola, då skördar man ju kanske 1 eller 2 gånger och slänger det. För att det inte är tillräckligt starkt. Ah, och sen andra, tredje gången så blir det starkare och starkare. Du vill inte ha första andra skördarna? Om du är italienare då. Medan vi svenskar kanske gillar en mildare rucola. Jag hade ingen aning. Nej. Men jag måste fråga en sak. Ja. Du har ju kopiöst mycket lampor. Ja. Och jag vet ju att LED-lampor är ju liksom energisnåla som 17. Ja. Men det måste ändå vara en utmaning. För ni har ju några kostnader. Och där måste ju energikostnaden vara en av de största förutom inköp av fröer. Precis som du säger så är ju LED-teknik något som har utvecklats extremt mycket de senaste åren. Och har ju en utvecklingskurva som fortsätter åt det hållet. Så det är ju väldigt effektiva lampor till att börja med. Och liksom top-notch, de modernaste och bästa vi kan hitta i den aspekten. Då. Dessutom så jobbar vi, som jag sa tidigare, med olika spektrum. Där vi jobbar med fördel med de spektrum som drar mindre energi.
men som vi får ut mest tillväxtrat ur. Så det är liksom också en optimeringsarbete på hur vi vill jobba som gör det. Men sen är det också att ta då elförbrukning kontra output i fabriken och jämföra det med hela supply chain. För det vi gör här är ju inte bara att odla, vi är primärodlare också. Mm. Men vi kapar ju hela den här kedjan med många, många företag som gör saker med plantan. Ja. Ja, för jag menar, det är ju grejen ju den att ni är ju inte bara bonden som odlar. Nej, utan precis. Ni är också förpackaren som förpackare. Ja. Och ni är också de som sen säljer den ut till butikerna. Exakt. Så ni har ju liksom tagit hela, i princip hela kedjan. Ja. Och allt det ska ni kunna ha koll på. Stoppat i en fabrik. Ja. Så är det. I händerna på någon som aldrig jobbat med grönsaker tidigare. Men då är man också fri i tanken på hur det här ska gå till och inte gå till. Helt korrekt. Ja, helt korrekt. Jag ser det mer som liksom en kreativ fördel än en begränsning. Då. Och nu står vi då framför det som vi kallar för ett ekosystem. För det vi har gjort som bolag egentligen är inte att vi odlar sallad, utan vi bygger och kontrollerar ekosystem. Ja. Vilket gör att grödor som vanligtvis belastar ekosystem ute, det vill säga det riktiga ekosystemet, kan ju vi flytta in här och belasta och jobba med hur mycket som helst utan att det påverkar. Vi ger något exempel. Nej, men om vi tar den här grödan som exempel, det är en sallad. Uh-huh. Korta odlingscyklar, även på friland, vilket gör att man jobbar med mycket jordbearbetning. Vilket gör att den jorden liksom tappar förmågan att driva på plantor. Vilket gör att man tillsätter näring, vilket bidrar till övergödning. Och så jobbar man med monokulturer för att få ut tillräckligt höga volymer, vilket också belastar ekosystemet. Så många av de problemen som vi ser med konventionellt jordbruk kommer från att vi odlar på ett sätt som inte våra ekosystem klarar av. Utomhus. Ja. Men när vi flyttar in det däremot, då kan ju vi skapa optimum och jobba med ännu snabbare cyklar och trycka på plantan ännu mer utan att det har någon påverkan på vår jord eller vårt klimat. Då. Vilket är en av de absolut största fördelarna med att odla inomhus. Men du plockar ner några smarriga blad, så får jag testa. Ta bara en krispsallad där då. Vi ser om du nästan kan höra i micken här när du äter då. Den har väldigt mycket smak. Ja. Den smak... Gud vad det här låter liksom propagandistiskt. Ja. För att du står här och du är jättetrevlig och jag är jätteupphetsad över att det här är så coolt. Ja. Men... Den smakar mer. Ja. Den har ordentligt med smak i sig. Precis, och det är också en sån... Den är färsk. Att den är färsk är absolut en av de viktigaste parametrarna för både smak och näring. Ja, men hur färsk är den sen när den kommer till butik? Ja, men vi har ju ett kundlöfte om att vi skördar vår sallad och levererar till butik inom 24 timmar. Ofta kan det gå snabbare än så till och med. Så dagens skörd till exempel har redan lämnat packrummet då, och kylrummet och på väg ut till kunden redan. Men du, okej, nu är de klara. Mm. Nu ska de skördas. Ja. Var går vi då? Precis, och då kommer vi gå ut och sen kommer vi kalla i vårt robotsystem här en konvejer som hämtar hela det här rummet. Så istället för att köra ut skörden till åkern så kör vi åkern till skörden. Ja. Vilket gör att vi kan ha effektivare processer och bygga upp en bra industri kring det helt enkelt. Kommer det här att se coolt ut? Det kommer det göra. Det kommer det göra. Alla, har du sett sallad åka på en konvejerbana förut? Nej. Det är mycket nytt idag. Ja. Men du, okej, okay. nu har de här transporterats ut från odlingsrummet. Ja. Ja. Och sen då är skördedags. Ja, men precis. Så varje morgon när vi kommer hit till vår fabrik så har ju vi, våran dagens skörd står ju redo i korridoren här. Ja. Och då har vi gett de här plantorna precis där de behöver innan skörd. Ja. Så på friland till exempel så skördar man helst på gryningen, alltså tidig dag. För då har det varit natt och plantan har liksom hunnit ta upp mycket mer vatten i plantans liksom rotsystem. Och det är den som krispigast då helt enkelt? Ja, den är krispigare, längre hållbarhet, mycket mer spänst och mer vikt. En grej som jag har sagt, jag tycker att det här är skitcoolt. Ja. Och det har ju varit mycket liksom forskning, man har kunnat läsa om vertikala odlingar ganska länge. Ja. Det här är första gången, och det är lite därför jag har varit så här triggad på att komma hit. Ja. Det är första gången som det är en anläggning som är liksom kommersiellt gångbar. Ja. Här skulle du kunna föda en stad utan problem. Ja, men absolut. Och ganska mycket mer än så till och med. Hade vi packat den volymen vi får ut varje månad i så en portionsförpackning, så får vi ut ungefär 1 miljon påsar i månaden. Åh, herregud. Men du, de är ju ruskigt frodiga. Ja, men de är fina. De mår ju väldigt bra. Vi lägger ganska mycket tid och kärlek på att de här plantorna ska må bra nu. Och så här får du en genomgång av allihopa också för att se ifall att det är någon som har fått vad är det som kan gå fel? Nej, men det är mycket handlar om kontaminering. Ja. Vi har ju en ren miljö här ute.
som vi kontrollerar. Men det är ju också att om det kommer in mögel eller om det kommer in någon svamp där, så finns det ju inga naturliga fiender för den. Nej. Så den blommar ju också ut. Ja. Så mycket av det vi håller på med handlar om hygien och liksom hantering av klimat och miljö och framförallt mögel och svamphantering. Ja just det, ja. För skulle du få in några skadeinsekter här, ja. Då betyder det att då kan de växa helt fritt, för det finns ingenting som motverkar dem. De har bara toppen miljö. Ja, vi jobbar ju inte med någon form av bekämpningsmedel. Mm. Inga pesticider, inga fungicider, ingenting sånt. Utan det är ju en helt ren produkt. Vilket gör att det krävs att vi har respekt för plantan när vi hanterar den. Då. Alltså det här är så roligt, för det här är närmast en riktig science fiction film jag någonsin har kommit. Det är så här man tänker sig att det ska liksom vara på rymdstationen. Ja, det är så här vi rör oss till andra planeter och överlever. Exakt, exakt. Det är lite SpaceX över det. Så är det. Och sen så härifrån då, då går du till packrummet. Ja men precis, då går du vidare från skörden in till packrummet. De här plantorna har ju gjort shit nu. Ja. Så här har vi fått ut en andra skörd. Så de ska faktiskt in i tvätten, sen tillbaka ut och planteras. Just det. Det här rummet som vi tar ut nu på morgonen, det kommer bli skördat. Det kommer tvättas, det kommer planteras och vara tillbaka i samma rum innan dagen är över. Nähä! Det är liksom planterar du i samma rör? Jajamän, precis. Det gör vi. För att vi förlorar några timmar. Annars är det konstant odlingscykel hela året som är... Det här är målet. Ja. Det är så jävla coolt. Men du, packrummet, eller hittat det här? Ja, precis. Vi går igenom här. Då går vi dit. Ja. All right, men du, här inne då? Det här är det förpackas? Exakt. Hela vår verksamhet och hela vår fabrik. Vi packar och tar hand om våra produkter hela vägen från frö till påse hela vägen till slutkonsument. Så det här är liksom själva det stora maskineriet, pulsen i fabriken som går. Ja, men varje dag då. Gud vad häftigt. Ni får ursäkta om det är lite hög ljudvolym här inne. Men då kommer det på band så här då. Ja. Och sen så har du någon... Det skakar uppe. Det är någon maskin här. Ja, precis. Vi har varit ute i skörden precis. Ja. Och salladen kommer från skörden via det här bandet in i rummet här. Och sen är det ett antal stationer som salladen går igenom då. Så den första maskinen bakom här är ska alltså shaker. Som bara har uppgiften att dra isär kluster av sallad. Så att det går att hantera enklare i sorteringsmaskinerna. Ja. Men alltså, tvättas de någonstans? Nej, alltså att vi ser ut som vi gör här, det är för att vi aldrig vill smutsa ner våra produkt. Vilket gör att vi aldrig behöver tvätta den. Vi har inga besprutningsmedel, vi har liksom ingen oren hantering överhuvudtaget. Så vår sallad kommer ju direkt ifrån skörden, via packrummet. Och 10 minuter från att den har skördats så ligger den ju färdigpackad i påse. Men alltså, jag kan ju ibland läsa så här. Tvättad 3 gånger innan... Jajamän, ja. Då tycker jag att man som konsument ska fråga sig själv, varför behöver min mat tvättas 3 gånger innan den går att äta? Det skiter vi. Ja. Ja. Det där vill jag inte veta. Av alla anledningar att vi inte behöver tvätta gör att andra behöver tvätta. Ja, så det är besprutning, det är hantering, det är smutsigt när det kommer helt enkelt. Ja. Precis, ja. Ja, och sen så, men här då, du har ju en ljusbord. Ja, och det här är ju, uppgift nummer 5 är att dra isär salladen så att vi kan sortera salladen här. Så det här är bara en sorteringsmaskin. Så den här sorterar 500 kilo sallad i timmen. Och det som händer är att salladen kommer åkande här i en jättehög fart. Det är en bra fart. Ja. Sen sitter det en massa kameror här som känner av, hittar ett dåligt blad. Ja. Så följer den det dåliga bladet hela vägen hit. Och här sitter en luftmunstycke som skjuter bort dålig sallad. Ja. Det är som den uppfattar som dåligt då. Du skämtar! Den kastar ju som salladen över kanten här och så sitter luften och skjuter bort då. Det som brukar vara vanligt för oss det är om man kollar på dagens resultat på de kilorna vi har kört här. Där det är 100% som är godkänd med bra kvalitet för att den mängden är så marginell så det går inte ens plats på 2 decimaler. Nej ja, just det, för det är lilla den har tryckt ut där. Vilket är en fin kvalitetsstämpel för det vi gör. Ja, det är hyfsat. Men alltså, det är så sjukt. Ja, den är häftig. När vi går in här nu så har ju nästan majoriteten av dagens skörd redan gått iväg ut till slutkund. Vi har ju ett löfte om att vi skördar och levererar till kund inom 24 timmar. Och så här är inte mycket kvar. Nej, precis. Det står radat här redo att hämtas upp på transportbolagen. Och ut i butik då. Men du, vad har du för hållbarhet? Kan jag ta en påse här eller? Ja, men precis. Vi är ju väldigt stolta över det. Vi har ju
14 dagars hållbarhet har vi ju ute i kunderna liksom. Från produktionsdatum. Ja. Vilket är dubbelt om inte tre gånger så långt än vad liksom vanlig konventionell salladspåse är. Ja. Men vi har ju på grund av den processen vi har och den hanteringen vi har mycket bättre hållbarhet än så. Jag tänkte att vi ska få smaka på en påse som gick ut, jag tror det här är den 11 mars. Och då är det bra att veta att idag är det den 15. 15, 16 precis. Någonting. 15, va? Ja. Exakt. Och sen har vi påsar som har gått ut 8 mars. 8 mars, 9 mars. Här är det februari. Här är det februari, precis. Vad är det? 11 februari. 9 februari. Det var den här lite efter. Så den här är ju en månad gammal då. Ja. Efter, inte ens en månad, utan en månad efter utgångsdatum. Just det. Så att, då brukar den vara lite så här sunkig i botten. Ja, men precis. Vi kan hälla ut den här så har du... Ja, jäklar. Mm. Den är jättegod. Mm. Ja. Jag hade inte ens gissat. Alltså, den är ju som den, nästan ja. Som den vi åt tidigare. Den är ju 6 veckor från skörd då. Mm. Nu är det bättre än. Ja. Men vad är hemligheten här då? Okej. Okay. Ja. Du har inte sköljt den. Nej. Så du får ingen bakteriell tillväxt på ytan för den är torr. Ja, dels därför. Men framförallt så är det en mekanisk stress för plantan. Ja. Så varje gång man rör vid den eller man tvättar den eller sköljer eller torkar så bryter man ner cellerna. Mm. Och då börjar salladen eller vilken gröda som helst skapa någon så kallad tengas. Just det. Som gör att man börjar nedbrytningsprocessen. Så i och med att vi bara skördar salladen inom 10 minuter från skörd hamnar den i påsen sen in i kylrummet med minimal kontakt liksom på vägen så är det väldigt lätt för oss att hålla god kvalitet på salladen. Dessutom så är den ju odlad på ett sätt som också är mycket mer, ja men den har högre kvalitet i skördetillfället. Du, den här, den här kan du vara stolt över. Mm. Den här är riktigt jäkla bra alltså. Fy fara. Men det här var ju svinhäftigt. Jag visste att det här skulle vara häftigt att komma till. Det här är bland det coolaste anläggningen jag har sett någonsin alltså. Fy fan, det är som att vara på rymdfärja. Ja. Men någonting säger mig så här, ni är bara i starten av någonting. Mm. Det här är lite så här, det här är som Northvolt nästan. Ja. Det känns som att nu har ni upp och testat det fram. Ja. Du har en lokal som står tom bredvid. Det är receptet, ja precis. Ja. Hur stor är den lokalen? Ja, men nästa fabrik, vi odlar ju 2 produkter här och vi ska ersätta en hel salladshylla av importerad produkt. Så att nästa fabrik är 18 000 kvadratmeter. Och den här är 7 då, vilket är en väldigt stor anläggning i sig då. Ja. Så shit. Den har vi börjat bygga på då. När är den klar? Svårt att säga, men någon gång under nästa år så ska ju människor kunna äta en svenskodlad rucola året om också. Alltså, det är ju målet. Jag har en känsla att vi kommer komma tillbaka. Vi måste kolla på mer. Ja. Men jag tänker så här. De här går ju att köpa. Ja. De här ser ut så här. Precis. Krispsallad. Exakt. Och svensk sallad. Ja. Mm. Ni lägger en återförsäljarlista på er hemsida. Så är det. Jag lägger en länk dit i beskrivningen här i under. Gå och köp dem och testa. Det här var skitkul. Mm. Det här känns ju någonstans också så här. Ska inte vara så pretentiöst. Nej. Det känns lite roligare att köpa dem här när man sett hur de har gjort dem. Ja. Och liksom var de kommer ifrån och så här. Skitbra. Mm. Tack så jättemycket. Det var jättekul. Detsamma. Ja. Jag lägger lite länkar till Ljusgårda, till deras hemsida, Instagramkonto i beskrivningen här under. Har ni några frågor kring produktionen, skriv jättegärna en kommentar. Och, vi svarar jättegärna på frågor också. Ja, och vi kommer tillbaka, för det här... Det finns mycket att nörda ner sig när det kommer till plantor. Ja, det gör det verkligen. Vi är sallad till lunch, eller till kvällsmat.